Nico, förlust mot Malmö här ikväll, 3-2. Vad tänker du kring den här matchen? En jämn match tycker jag. Vi äger spelet lite mer tycker jag. Vi har 3 powerplay. Vi har mål på 1. Ja, en jämn hockeymatch. De gör några slarviga mål. Vi släpper till några slarviga mål så att ja, de vinner på det. Är det just effektiviteten som blir avgörande till Malmös fördel? Ja, men lite så är det. Det ska vi inte ljuga om. Vi är lite inne. Vi måste bli effektivare och sätta våra lägen och vilja göra mål. Just nu är det lite för slappt. Så att, ja. Du kändes pigg ikväll. Gjorde matchens första mål. Vad betyder det för dig? Nej, men det är väl skönt. Sen att vi inte vinner. Det är väl, vi måste vinna med hockeymatch just nu. Sen om jag är mål eller inte. Det är väl en annan sak. Men det är skönt. Hoppas jag kan fortsätta göra mål och att vi ska vinna hockeymatchen. Det är en ny match om 2 dagar. Vad måste bli bättre för att vi ska vinna mot Färjestad? Ja, men vi måste göra fler mål och släppa till mindre. Så enkelt är det. Färjestad de är ett offensivt lag som vill göra mycket mål. Så om vi kan täcka till bakåt och göra mål på de chanser vi får så kan det bli bra. Efter matchen så är det landslagsuppehåll. Det är bara att tömma tanken ordentligt på lördag. Exakt. Så att, nej, vi ska göra allting för 3 poäng. Så att, ja, det är bara att tömma allt.